mycket att också se personer från Östturkestan, från Tibet, Taiwan, på sida vid sida här i Hongkong. Jag tycker att den första frågan vi måste ställa oss är: varför? Varför är det så viktigt för Kina att kväva friheten i Hongkong? Varför? Det handlar om att Kina är livrädda för att frihet i Hongkong kommer att sprida sig till Kina. Det är detta som är kärnan i detta. Diktaturer är alltid rädda därför att diktaturer vet att deras egen befolkning egentligen vill någonting annat. Människor vill leva i frihet. Men människor vill kunna gå och rösta. Universal suffrage säger man i Hongkong och slåss för det. När jag var där för ett antal år sedan, då stod personer också med de gula paraplyerna och talade om universal suffrage. Nu gör man det igen. Människor vill leva i frihet. Människor vill slippa att in på sin bara hud känna att man är oroad, att man är kontrollerad, att man när som helst kan gripas, förhöras, utlämnas och så vidare. Och den här känslan är väldigt svår för oss i Sverige att förstå, tror jag, på många sätt. Inte för alla, men för många. Därför att vi har inte behövt leva med den här fruktan. Vi har inte en granne med över 1 miljard invånare. Fri Uyghur! Fri Uyghur! Fri Östturkestan! Fri Östturkestan! Fri Tibet! Fri Tibet! Fri Tibet! Fri Tibet! Fri Uyghur! Fri Uyghur! Fri Östturkestan! Fri Östturkestan! China stop genocide of Uyghur people! China stop Uyghur people! China stop genocide of Uyghur people! China stop Uyghur people! Fri Hongkong! På gatorna. När polisen vill stoppa demonstranterna så försöker de att skingra dem. De använder samma metoder som soldater gör i krig. Där man bryter upp demonstranterna i mindre grupp för att fängsla dem. Genom att kidnappa några få sprider man skräck hos de andra. Det gör att demonstranterna måste stå enade. För tillsammans så är de starkare. 3 månaders demonstrationer i Hongkong har gjort skillnad. Tillbakadragandet av lagen om utlämning är en seger för de 100-tusentals människor som har gått ut på gatan den senaste tiden. 1 av 5 krav är nu uppfyllda, men kampen måste fortsätta i Hongkong.
Varje fall av polisbrutalitet måste utredas. Amnesti måste ges till de fängslade aktivisterna. Och det politiska systemet måste reformeras för att ge Hongkongs invånare universella demokratiska rättigheter. Thank you.